Hej allesammans! Välkomna till detta webbinariet i webbsäkerhet. Dags att ta det på allvar. Och några praktiska saker. Har ni några frågor så skriv gärna dem i chatten. Och vi kommer att besvara dem i slutet på det här seminariet. Så vem är jag? Mitt namn är Tony Stenius. Jag har programmerat sedan jag var ungefär 11 år gammal. Och är idag en av medgrundarna till Dement. Till vardags jobbar jag som utbildare och coach och hjälper företag med kompetensfrågor. Dels genom direkta klassrumsutbildningar och även coachning av hjälp och utvecklingsteam att bli mer produktiva. Vi har ofta mycket arkitekturgenomgångar och hjälper företag att bli mer produktiva. Dement, vad vi gör, vi är ett konsult- och utbildningsbolag och vi har funnits i över 10 år. Och har idag ungefär 35 anställda runt om i Europa. Och det vi sysslar mycket med det är då att dels utveckla projekt till våra kunder. Men även då utbilda och sprida kunskap. Och när det gäller utbildningar så är det mycket inom då .NET, Java, JavaScript, React. Och även mycket om arkitektur. Och mjuka bitar som Scrum och liknande projektmetodiker. För min egen del så har jag jobbat med webben sedan webben som började runt 95. Och som mitt största projekt tidigare så 96 så kom min första hemsida som då blev en community för utvecklare som heter programma7.com. Jag jobbade på den här hemsidan fulltid från ungefär runt 2000 till 2008 och hade ungefär 750 000 besökare i månaden på den här hemsidan som var en community för utvecklare med forum, nedladdningar, artiklar, bloggposter och liknande. Så, säkerhet. Det är ett spännande område och det finns mycket att prata om detta. Och givetvis under den här lilla korta stunden idag så kommer vi bara hinna med så pass mycket. Men vi ser ju ändå på nyheterna och vi läser dagligen om hur olika system blir hackade. Vi ser virus och ransomware som kidnappar och kapar datorer runt om i världen. Vi ser virus och annat otyg som sprids på nätet i löpande fart. Vi ser massa konton och databaser blir knäckta och dess innehåll läcker ut på internet. Vi har också bankrån mot våra nya handelsplatser mot till exempel bitcoins och andra sådana kryptovalutor. I det här fallet 3 bankrån på 20 dagar. Det måste vara ganska dålig stämning hos de här utvecklarna att man blir så rånad stup i ett. Och deras fjärde som då bankrån berodde då på som vi ser här att man hade glömt ett nyckelord i sin kod. Och så det är ganska lite som krävs för att man ska liksom göra bort sig och man blir i det här fallet rånad. Vi har också gigantiska läckor av just kontouppgifter och personuppgifter. Till exempel i Yahoo i det här fallet över 500 miljarder konton som läckte ut på internet. Så då är alltid frågan, vad vill hackers ha egentligen? Varför hackar de oss? Och ja, det finns många anledningar till detta. Dels kan ju då på pengar. Man vill ha pengar för liksom, kunna utpressning eller man vill kunna liksom, spionage. Man vill ha personuppgifter för att kunna liksom, hacka folks bankkonton och liknande eller stjäla information. Man vill ha berömmelse. Och just det med berömmelse är ju ganska intressant. För att man är kanske en hacker, man vill få utav för sin kreativa ådra. Men samtidigt vill man kanske inte liksom, göra någonting brottsligt. Och idag har många företag skapat olika säkerhetsprogram där det är okej att hacka dem. Så om man hackar dem efter vissa regelverk och samtidigt liksom rapporterar in dem så kan du till och med få belöningar. Du kan som vi ser i det här fallet på GitHub till exempel få upp till $30,000 ifall du rapporterar in ett skarpt säkerhetshål. Och samma sak med berömmelse. I deras fall så har de också då en topplista över vilka är deras liksom, topphackers. Och då är det såklart en ganska stor prestige för den enskilda hacken att komma med på de här topplistorna. Så det finns ju många sätt att liksom utnyttja de här lagliga, de här goda hackers för att hjälpa en att få en bra säkerhet. Och samtidigt handlar det också då om att säkra upp mina användare och mina kunder. För det är ändå så att
det är våra kunder som betalar våra tjänster och vårt levebröd. Och det gäller också då att inte som förlora kundernas förtroende för våra tjänster. Och då är det såklart tråkigt när man som företag, till exempel i det här fallet CC Cleaner, som ett relativt känt Windows-program, distribueras med virus som en del av min setup-fil. Och såklart, detta är ju liksom ganska tråkigt. Och det är ju alltid frågan, hur ska man då liksom skydda sig i det här fallet? Och till exempel så finns det ju tjänster som till exempel VirusTotal, som är då en online-tjänst som kan scanna din setup- eller installationsfil mot över 70 olika antivirusprogram för att då få en så pass bra koll som möjligt att sannolikheten att det finns något virus eller annat elakt med i min fil som man ger till kunderna är minimal. Och givetvis kan vi ju inte vara 100% säkra att det vi ger kunderna är helt 100% säkert, men vi kan ju ändå göra så gott vi kan att kolla det. På samma sätt som i det här fallet Google, de hade ett problem rätt nyligen där de, när man då gjorde en backup av mina Google-konton, fick med andra användars bilder till exempel. Och, så det är också ganska tråkigt just det att man har ju ändå förtroende när vi då lägger upp bilder i molnet att när jag lägger upp saker i molnet så är det säkert. Det är inte liksom så att någon annan kan komma åt. Men tyvärr så är det ju också där fel kan uppstå av olika anledningar. Ett annat problem också vi har, det är ju det här med social engineering. Att hackers eller de elaka bolagen försöker liksom komma åt vårt bolag via att försöka gå på de anställda. Till exempel då så fick jag för något år sedan då följande mejl från Hibernating Rainers som är ett bolag där jag är kund. Och visst, en del av dokument på mig, ja, lite konstigt. Och klickar man på den här länken och så kommer det en Google-inlogg. Ja, det ser ju normalt ut. Men den här Google-inloggen var ju då på en annan domän. På en sida som då hackern har satt upp. Och det här är såklart inte bra att bolag skickar ut sån här mejl till sina kunder. Men samtidigt så är det ändå tråkigt för den här då att det var då skickat ursäktsbrev då några dagar senare. Att be om ursäkt till mina kunder. Och egentligen kanske det är så att det här brevet att man kanske ska be ett bolag som vd eller säkra IT-chef skriva det här ursäktsbrevet och sätta ut på väggen att ha det som vårt säkerhetsmantra att vi ska aldrig behöva skicka detta brevet till våra kunder. Och då kan man ju gå utifrån detta och fundera på okay, vad skulle kunna trigga det här brevet och hur kan vi skydda oss mot de här sakerna. För det här brevet vill ju aldrig vi behöva skicka ut som IT-ansvariga eller bolagsansvariga. Så det kanske detta som är vår säkerhetspolicy. Vi ska aldrig skicka det här sånt här brev till våra kunder. Och då får man fundera på hur kan vi då skydda oss mot detta? Och såklart, det är ju alltid en ganska komplex frågeställning. Vi på Element får givetvis regelbundet sådana spambrev skickade till oss. I det här fallet som vi ser på skärmen här så är det då brev ifrån vår vd:s namn, Marcus Salem då, där han skickar de här breven till vår ekonomiavdelning. Och givetvis är det inte han själv som skickar dem utan de kommer ifrån väldigt konstiga domäner. Virginmedia.com eller från fejkade avsändare. Och givetvis, då gäller det ändå att alla är uppmärksamma på de här sakerna och att man då dubbelkollar så att inte man gör en utbetalning i det här fallet till någon som är som en skurk i det här fallet. Så säkerhet för oss utvecklade, vad ska man tänka på? Ja, säkert är ju svårt. Och till exempel det här enkla fallet att göra en länk. Bara detta kan jag ha sina säkerhetsaspekter. Så här har vi en länk, en klassisk länk till vår hemsida. Öppnade en ny flik. Givetvis sådana här länkar har vi skrivit i sedan webben kom på 90-talet. Det blir inget konstigt med detta. Och är det problem om vi skulle länka till en dålig sida? Ja, det tycker man ju att det borde vara safe. För det är ju en ren länk. Och vad kan gå fel här? Och det här ser ju helt som normalt ut.
Så om vi tar själv ett exempel då, på detta, så har vi då ett exempel här. Och om jag klickar på den här länken då, utan ny flik, ja, jättebra. Om jag då går tillbaka till föregående flik, då ser jag att, oj, jag blir så ombedd att logga in på Google. Var kom den ifrån? Då är det då så att när man då länkar till en annan sida, så är det så att den här sidan kan påverka den sida jag kom ifrån. Den kan, det får alltså en referens till ett föregående flik. Och då kan den här sidan jag länkar till då ändra på föregående fliks adress. Så i det här fallet så när jag klickar på den länken, så ser vi då att den här sidan byter då liksom innehåll. Och när man då tittar på källkoden på den här sidan, den här skumma sidan då, så ser vi då att i källkoden då här, så det den också ska sätta då är då på den flik som öppnade mig, ändra adressen till följande istället. Och är det inte då uppmärksam och gå tillbaka, oj, jag blir utloggad från Google, jag loggar in igen. Och då är risken att den här sidan är då en sida som en hacker då har kontroll på. Och då kan de ta mitt användarnamn och lösenord. Och då är det alltid frågan, hur skyddar man sig mot det här då? Ja, tittar vi då på ett exempel då i det här fallet. Så ser vi då här att det jag måste göra då när man då länkar till en annan domän och öppnar en ny flik. Det är då att man helt enkelt måste lägga till den här rel-attributet NoOpener och NoFor. Då stänger man av den kopplingen så att inte den nya fliken får access till föregående flik. Det är många sådana små saker som man då måste tänka på då som utvecklare. Och som vi ser är det ganska lätt för oss att göra misstag här. Och när vi då länkar till kan man se det som betackad eller som är kanske då lite mer skum, så kan de påverka andra flikar i min webbläsare. Det är också det med länkar, det är svårt med länkar. För menar, om vi har en länk till Apple i det här fallet, den här länken ser ju helt som självklart normal ut. Det är inget konstigt med detta. Samma sak, den här länken google.com ser ut som en vanlig Google-länk. Och skulle man då ta den här länken och klistra in den i till exempel då min webbläsare, så ser man att man kommer någon annanstans, man kommer inte till en Google-sida. Tar vi det här Apple-exemplet och kopierar den här Apple-länken in i Google eller in i min webbläsare, ser Apple.com här uppe, men när jag går dit så kommer jag någon annanstans. Vi ser att men vi har ju uppe här HTTPS, apple.com, men vi kommer någon annanstans. Och hur kan detta funka då? Ja, det är ju då, vi kan som ett exempel då, ta den här Apple-länken. Vi kan gå till exempel Word i det här fallet. Och bara jag klistrar in den här länken. Och om man då byter som typsnitt då, så ser vi då att den här länken, ja, det ser ju inte riktigt rätt ut, app i det här fallet. Så beroende på vilket typsnitt man har så kan man liksom dölja, man kan liksom lura användaren att det är någonting annat. Och i det här fallet med den andra Google-länken då, om vi skulle kopiera den länken in i Word så får vi ta ändra på storleken lite grann så. Så ser vi då också att om vi byter typsnitt här att den här sista slashen där, det är ju inte en vanlig slash utan det är en annan slash. Men har vi då rätt typsnitt så ser den ut som en vanlig slash. Man ser knappt någon skillnad på den och den slashen. Vilket gör att det är väldigt svårt för oss som vanliga användare som får en sån här länk att avgöra är den här länken safe eller inte. Ett tredje exempel är ju följande länk. Det är domän.se så här. Och det intressanta här är ju att den här länken funkar också. Om jag kopierar den här länken och går till min webbläsare och klistrar in den. Så ser vi då att det går till en annan sida. Det går inte till domäns vanliga hemsida. Och det är ju då som vi då ser på den här länken att det finns ett konstigt T med en prick under. Så i vårt fall då,
så är det så att jag köpte den här domänen med ett konstigt T. Och skulle jag då klistra in den då i webbläsaren igen och gå dit och till exempel kolla i filter som då visar min webbtrafik som skickas ifrån webbläsaren. Då ser man då, när jag tar in på den här sidan och sen går till filter och ser på anropen, så ser vi då att den går hit istället. Så webbläsaren då omvandlar event med ett konstigt T i följande domän som jag då har köpt. Vilket innebär då att om jag då som hacker då skulle ta det konstiga T, kanske skapa en länk till säg telia.se, då ser vi då att ja, den finns såklart inte, men jag skulle kanske kunna köpa den här domänen xn-elia-p6a. Skulle jag köpa den domänen så skulle jag få all trafik som går åt den konstiga T-länken att hoppa hit istället. Och då skulle jag då kunna liksom lura Telias kunder till exempel. Så mycket av säkerhetsproblemen på webben är de här sociala aspekterna där tecken eller länkar kanske inte alltid är vad man tror det är. Där det är någonting helt annat. Och då kan man till exempel tänka sig att man som hacker skickar de här sakerna till exempel kundtjänst eller till support. Att jag hittar en trasig länk på hemsida. Men den länken går egentligen till någon annan sida som hackaren har koll på. Och man kanske då ber hackaren då att man ber då den som fått ta emot brevet att gå in på en annan sida och logga in med sina användare och lösenord. Sen är det med kontrollräknande att vi måste säkra upp våra användare och login. Och till exempel ska vi inte göra så här att vi liksom i TV till exempel visar vår wifi-inloggning eller wifi-kod till vårt wifi-nätverk i TV. Vi ska inte till exempel då, som vi ser här, ha användarna och lösenord till systemen på whiteboard som sen hamnar i TV. Det är också ganska dumt. Och på samma sätt så är det dumt att ha i TV när man då inloggningsuppgifterna och lösenordet då fasttejpar på bildskärmen. Givetvis så här ska vi inte göra för det kommer alltid någon förr eller senare att liksom, upptäcka. Och idag så har vi ju såklart den här vanliga traditionella användarna och inloggningsrutan och som vi alla är vana. Men detta är tyvärr inte good enough för att vi ser liksom då att konton blir hackade, vi ser lösenord som läcker ut och hackers börjar nu liksom då återanvända och som tar fram statistik och vilka är de mest populära lösenorden på internet och prova sig fram att logga in på olika tjänster. Så vi ser då att i och med att de här kontorna läcker ut lösenorden så kan ju hackers börja liksom ta fram statistik och vilka är till exempel de 1000 vanligaste lösenorden i världen och då prova sig fram med att då logga in på olika tjänster. Och vi ser att då, det är väldigt mycket konton som har läckt ut. I alla fall 77 miljoner kontouppgifter läcker ut med då användarna och lösenord. Och då är det så att hackers då, sen försöker vi göra så kallade brute force-attacker då, genom att då prova sig fram. Vi provar liksom att logga in som Tor@admin.se på GitHub. Vi liksom provar oss fram med 1000 vanligaste lösenorden. Och har man då tur så kommer man in. Och till exempel GitHub var ju utsatt på en sån attack för några år sedan. Där man från över 40 000 IP-adresser då försökte då gissa sig fram och knäcka olika inlogg till GitHub. Och givetvis de lyckades i många fall komma in också. På samma sätt blev Microsoft hackade Office 365. Där man då upptäckte att någon hade gjort över 100 000 fejkade inloggningar från 67 IP-adresser över 7 månaders tid. Och just där långsamt att liksom attackera sajter långsamt, då flyger man nästan under radarn. Och det är väldigt svårt att upptäcka de här sakerna som en utvecklare eller ansvarig för ett IT-system. Så detta är ju väldigt svårt. Och för att skydda oss så måste vi då idag använda 2-factor authentication. Och det börjar ju komma mer och mer från fler och fler tjänster. Till exempel så har vi ett sms där man då ska mata in det här smset på till exempel Google eller på en screen på olika tjänster.
Och det är jättebra ju. Men problemet är att sms är inte okej. Sms är nästan värre än en lösenord. För att idag så är det ganska lätt för någon som är tre till att gå in på telebutiken eller trebutiken eller Telenor och säga att man har tappat sin telefon. Du har ett nytt simkort och har man kanske ett fake, falskt ID så får man ett nytt simkort. Och då kan man som hacker ta över någon annans telefonnummer. Och tyvärr så är det så då att detta är ett ganska vanligt fenomen i USA till exempel och även i resten av världen där folk blir rånade på sina besparingar på grund av att hackers då lyckas komma över deras telefonnummer i så kallade sim-hijacking-attacker. Ett annat exempel här att det är en man som förlorade alla sina livsbesparingar på grund av att någon då tog över hans simkort. Så sms är ju tyvärr inte good enough. Så det man ska göra sig då det är att ha en bättre tvåfaktors authentication och då ska man såklart då ha nycklar, hårdvara nycklar eller mobilappar, inte använda sms. För sms är tyvärr inte good enough. Och sen två nycklar, det är då effektiva använda, de ser ut så här. Och då kan man undra på, men hur funkar att logga in på till exempel GitHub med sådana här nycklar? Och låt oss prova och visa det då. Så i det här fallet så har jag då mitt en GitHub inloggning. Jag loggar in så vanligt med användarna och lösenord. Jag in det, klistrar in det. Jag vill då komma hit. Så tar jag då utmaningen då att använda min säkerhetsnyckel. Och jag vill använda min säkerhetsnyckel för att komma in på GitHub. Så tryck på den. Och då kommer det upp en dialog att jag ska stoppa in den nyckeln i min dator. När jag gör det. Och sen ska jag då trycka på en knapp som finns på min nyckel. När man gör detta så blir jag automatiskt inloggad på GitHub. Och har jag inte den här nyckeln så kommer jag inte in. Och så det vill säga att man har nycklarna då, där då Yubi är den mest kända YubiKey då, som är då ett svenskt Stockholmsbolag. Som har då tagit fram nycklar för olika typer av tvåfaktor authentication. Så jag rekommenderar starkt att man bör införa dem i organisation. För att säkra ut Google, GitHub, LinkedIn, Twitter, de här känsliga tjänsterna som ändå de flesta bolag använder sig av. För att de förhindrar den här typen av attacker där hackern snor eller kommer in via social engineering eller via olika sorts brute-force-attacker mot deras system. BankID såklart har vi använt ganska länge i Sverige och det är också ett sätt att göra tvåfaktor authentication som säkert på system. Men som sagt, tvåfaktor authentication är viktigt, men sms ska man undvika för det är inte good enough i dagens samhälle. Ett annat problem också, det jag tänker bara som man ofta glömmer bort, det är ju att okej, vad skulle hända om vi blir hackade? Hur kommer vi tillbaka som bolag? För att det finns ett exempel i den här fallen där folk slutar. Kanske är IT-admin slutar. Och han har kvar någon bakdörr till systemen. Och han kan då, till exempel om man då är ganska experten och är ganska bitter mot det, gå in och radera ett system. Så det är ett exempel på att vikten av att kunna komma tillbaka. Har vi backup på all källkod? Har vi backup på systemen? Har vi backup på alla viktiga system som vår verksamhet bygger på? Ett annat exempel är ju det här med att molnet. Ja, molnet är jättebra. Men samtidigt, har vi backup på det? Jag menar, vad händer då om saker skulle försvinna av misstag? Eller om till exempel i alla fall Microsoft skulle radera något av misstag? Eller om AWS skulle radera kunddata. För det kan ju hända, och visst, chansen är ganska liten, men samtidigt så är det ändå det en risk. Så vi måste skapa och ta fram planer för detta. Hur kommer vi tillbaka om allting skulle försvinna? Kan vi bygga upp vår infrastruktur igen? Har vi offsite backup som vi kan komma åt och alltså vi kan komma tillbaka ifrån till exempel? Ett bolag som blev väldigt hårt drabbat för några år sedan, det är då Maersk, vårt danska rederi, som då blev hårt drabbad av något beteende som var en ransomware-attack. Där
var deras, alla deras online-backups blev raderade. Alla deras 4000 server blev raderade. Och 45 000 laptops blev då kapade av det här ransomwaret. Det var 2500 applikationer försvann. Och deras Active Directory-server försvann också. Och som tur var så var det lyckats att de hitta en offline-backup på en server i Afrika. Så de fick alltså flyga själva servern first class till London för att då återställa deras Active Directory. Och man kan läsa om den här attacken både som video och online. Och det var en ganska kostsam attack för dem som kostade mig över 300 miljoner dollar att komma tillbaka. Och skulle ni klara att komma tillbaka ifall alla era system bara raderades? Och så därför är det viktigt att tänka på då att ha en plan för att ha ett backup på GitHub till exempel. Om GitHub skulle försvinna, ha ett backup på det. Kan vi återskapa vår infrastruktur och alla servrar ifall de skulle försvinna? Och det är svåra frågor, men samtidigt är det viktigt att tänka på. För att, som vi ser till exempel med molnet, att det är lätt hänt att någonting försvinner av misstag eller på grund av att någon då är bitter och vill hämnas till exempel, eller att någon attackerar oss med olika ransomware-attacker. Så i slutsatsen då egentligen så är det ju så att säkerhet är svårt. Och vi kan ju spendera miljoner kronor, pengar, tid och insats på att säkra upp det. Men det är fortfarande den svaga länken som är vår som blir människor. Att det kan vara vikarier som kommer in på sommaren och jobbar under semestern och det kommer på luftfakturor. Det kan vara social animering där någon försöker då komma in och sno våra saker. Och just det här med att till exempel då, att lura kundtjänst till exempel är ju då en ganska vanlig grej. Till exempel då så om man då skulle liksom, jag ska visa en video här på hur det kan gå till när man då ber en social engineering vill försöka komma åt en persons telefonabonnemang. Så kör videon här nu. So I invited a few of the world's best hackers to try to hack me and show me where my vulnerabilities are. And now I'm going to meet them in Las Vegas for DEF CON, the biggest hacker convention of the year. They're going to hack me using social engineering, which is essentially hacking without any code. They just use a phone and an internet connection. Do you want to do a sample phishing call? What's phishing? Phishing is voice solicitation. And basically what you do is you use the phone to extract information or data points that can be used in a later attack. Let's do it. Who are you going to call? Maybe I'll call your cell phone provider and see if I can get them to give me your email address. I bet they're good. I bet they have my back. But yeah, go for it. I'm going to spoof from your number, so it's going to look like it's calling from you. Okay. Hi, I'm so sorry. Can you hear me okay? I'm sorry. My husband's like, we're about to apply for a loan and we just had a baby and he's like, get this done by today. So I'm so sorry. I can't call you back. I'm trying to log into our account for uses information and I can't remember what email address we use to log the account. The baby's crying and can you help me? Awesome. In just 30 seconds, at gmail.com, Jessica gets access to my personal email address. Now, if I needed to add our older daughter on our account so she could call in and make changes, how would I need to go about doing that? You would have to send me a secure PIN through a text message? Yeah, well, the thing is, I don't think I'll be able to receive a text message if I'm on the phone. Oh, I'm not on there either? So I thought when we got married, he added me to the account. Jess uses my girlfriend's name and a fake social security number 5127 to set up her own personal access to my account. Wait, I'm sorry, so there's no password on my account right now? Can I set that up? She even gets the support person to change my password. Thank you so much for your help today. So she just basically blocked me out of my own account. I'll get her fed after this. All right, thank you. Holy shit. So they just gave you access to my entire cell phone account. You're gonna have to go on and change your password now because it's Jess, my name. And all it took was a crying baby and a phone call. Yes.
hackers som lyckas attackera oss via till exempel kundtjänster eller support eller receptionister på ett bolag. Så det gäller att utbilda då alla de här personerna att de förstår och liksom inte gå på sådana här detta som fäller. Så om man ska avbryta de här sakerna på webbinariet så är det inte så att alla personer som då börjar utbildas då i säkerhet att förstå liksom vad är problemen med säkerhet. Och speciellt också utveckla för att bygga system. Så det är ändå så att vi måste liksom utbilda all personal för att det är ändå så att det är ju tredje världskriget på webben idag där system blev konstant attackerade av robotar, av hackers, av stater och av konkurrenter. Och det gäller ju då att vi som utvecklare har en grundkunskap i hur bygger man säkra applikationer. Det är ju precis som att köra bil utan körkort. Det är liksom lika oförsvarbart att kunna bygga tjänster och inte ha en grundkompetens inom de fundamentala säkerhetsaspekterna på webben. Hur fungerar webben ur ett säkerhetssynpunkt? Det måste vi kunna. Det gäller ju också som bolag att se över min backup och recovery-strategi. Kan jag komma tillbaka om att det skulle försvinna på grund av misstag eller på grund av hacker eller på grund av att det försvinner? Och hur lång tid tar det? Det handlar också då om att begränsa access så att inte alla är liksom administratörer på alla konton utan vi har minimala rättigheter på alla konton vi använder. Och till exempel om man har olika konton för olika tjänster. För att begränsa attacker så att ifall en medarbetare blir hackad så ska man inte ha kanske då access till allt in på bolaget utan bara det som just den personen behöver. Jag tänkte ta lite frågestunder nu. Ifall ni har frågor så kan ni gärna skriva dem då i chatten. Ge lite stund till ifall det kommer upp en fråga här. Så vi på Element, vi utbildar i säkerhet och utbildar i liksom arkitektur och hjälper kunder och företag med att utbilda deras personal i säkerhetsfrågor. Så det är väldigt viktigt, att, som jag sa innan, då, att hjälpa och lyfta kompetensen. För att det är så pass små saker som krävs för att vi ska göra bort oss på internet. Det gäller ju också då att se till att man liksom både sina system är uppdaterade, att vi liksom patchar våra system och regelbundet med de senaste uppdateringarna. För det är ändå så att det är svårt också för oss att hålla koll på alla våra beroenden som vi har på våra bolag. Det är till exempel så att det är ändå så att många av våra system har ju väldigt många beroenden. Vi har liksom beroende på paketet från NPM, det från NuGet, det från Maven, vi har container registries. Och det gäller ju då att se till att vi har koll på de här sakerna. Och på samma sätt så är det ju så att de här då, paketen, de kan ju bli hackade till exempel. Det kan vi se upp om lite. För att det finns ju en del liksom case där olika paket har blivit hackade och de här paketen har ganska stor spridning också. Det finns de här paketen har ju beroenden från flera som tusentals olika projekt. Så det gäller ju då att bli ett paket hackat så kan ju det få en väldigt stor genomslag på internet och för oss använda av de här paketen. Och därför så är det då ganska bra att kanske då använda olika tjänster då för att hjälpa oss att ge oss varningar när vi använder paket som har blivit hackade eller som har kända sårbarheter. Till exempel GitHub i sådana fall skickar ut regelbundet varningar till oss när vi har system eller projekt som då refererar till dependencies som det har då sårbarheter. Ett annat verktyg är då Snyk, som är en tjänst som då man kan integrera i vår byggserver som då kan, när vi bygger och deployar, kan också kolla mot deras databaser ifall de paket och beroende vi har sårbarheter. Så för att det är ändå svårt för oss att själv hålla koll på när paket är hackade eller har sårbarheter och då kan det vara tryggt att outsourca den här biten
till någon annan som kan hjälpa oss att koll på de beroenden som vi ändå har i våra applikationer. Jag fick in en fråga här, vad anser jag om en bank-ID? Så bank-ID... Ja, mikrofonen här, pappat. Så bank-ID tycker jag är en bra grej för att det är en annan faktor. Det är inte sms. Och jag tycker det är ett utmärkt sätt för att skydda våra användare att använda bank-ID. En fråga är också, kan man känna sig säker i användningen av kommersiella enheter när man inte styr hur ens egen data delas? Ja, det är väl svårt. Det är ju precis som den här debatten kring till exempel vi hade en debatt om Zoom, det verktyg vi använder för det här webbinariet. Där Zoom har kommit under ganska mycket som press från användare på grund av deras brister i säkerheten. Och ja, vi använder Zoom för det här mötet eller på det här webbinariet och borde vi det? Ja, det är väl det är en svår avvägning för Zoom på ena sidan. Det är pålitligt, det är bra, användarvänligt. Men de har haft en hel del brister i sin säkerhet. Men samtidigt så har de gått ut med att de ska liksom, se vad och satsa hårt på säkerheten och lösa de brister som har upptäckts nu under den sista tiden. Så det är ändå en avvägning mellan vad är risken och bekvämlighet. Sen är det också så att det är såklart svårt att veta vart de min data väger. När jag delar data med system så är ju risken att de kommer till Facebook förr eller senare eller till andra sådana reklamtjänster. Och det är ju svårt att skydda oss på nätet, att göra oss anonyma. Och även om vi skulle ta till exempel Google Chrome och använda oss av till exempel inkognitoläge så kan vi ändå bli spårade. Så att vara anonym på nätet är jättesvårt idag. Och man bör nästan utgå från att jag kan inte skydda mig från det. Hoppas jag besvarar frågan om just den saken. Några fler frågor kring säkerhet för oss utvecklare? Jag fick en fråga, kan man kontakta mig efteråt? Ja, det går bra. Antingen ringa eller mejla mig efter seminariet. Och min mejladress har ni här på skärmen, toa.admin.se, så mejla mig dit så kan vi ta en fortsatt diskussion efteråt. Du har inte fått några fler frågor, så jag tackar för mig. Jag hoppas att det har varit ett intressant webbinar. Och har ni frågor för funderingar kring säkerhet så är ni välkomna att kontakta mig efteråt. Annars önskar jag en trevlig fortsatt dag. Tack och hej!